hej! Vi är ute i skogen. Och jag är ju en av dem som lär dåligt av mina misstag. Sist vi skulle vara ute, vi ska ut lite längre idag enligt planerna, så sa jag att jag måste välja rundor med lite vett liksom. Jag får inte lov att göra som jag alltid brukar, för det blir liksom så besvärligt. Vet ni vad? Alltså tänk om man hade lyssnat på sig själv lite. Jag hamnar alltid på den här stigen, oavsett om jag går in från var jag än går in i en skog. Så hamnar vi liksom här. Nej, du hoppar inte, jag är inte här. Så hamnar vi i den här, du vet att snart kommer jag tvungen att hoppa av. Och till och med den här ponnyn kommer att behöva ducka. Knäna. Ducka rätt så rejält. Alltså, är det fler än mig som liksom inte lär sig så bra av sina misstag? Ni vet, höjden av galenskapet är att göra samma sak och förväntar sig ett annat resultat. På något sätt är det som att naturen, den vill att jag ska gå in här. Det är någonting den vill jag ska upptäcka här, obviously. För nu gick vi in på ett helt... Aj, alltså det här går inte, jag måste hoppa av mina knä. Krossad. Aj, aj, aj. Oh. Nej, fan, knappt. Plats att hoppa av. Förlåt, gumman, du är duktig. Okej. Vi går istället. Men det är ju uppenbarligen så, va? Att någon vill att jag ska upptäcka någonting här. Annars hade jag ju inte lett in här. Jag lovade flera kilometers olika skillnad på ställen när vi har gått in i den. Och kolla här. Nu kom vi ut på ett ställe jag inte brukar komma ut. Då står jag här bilar. Det vill säga, jag är liksom inte långt från civilisationen. Men jag liksom går vilse. Jag vet inte, det är fler som lyckas med sånt här, eller?